Gissa hur många rätt jag kommer ha på den här challengen. I kommentarerna. Skriv i kommentarerna. Precis. Precis. Stäng ner. Tumme upp allt det där. Men du får, det här är din advents fucking vlogg, mannen. Säg som det. Säg god jul. God jul och gott nytt år. Ja, och så ses vi nästa dag. Ja. Slim Shady, I'm sick. Vi gör det här. Fucking. Ja. Jävla på bältet där. Gör det. För jag menar, vad ligger den här? Och vad ligger det i den här? Jag vet inte du. Men... Jag har en känsla att det är choklad. Jag har en känsla att folk skulle vilja veta det. Skulle du inte vilja veta det? Gott folk. Gott folk. Jag vet du, när är det? Har du berättat? Vi kan gå in. Vi går in. Om du tar den här. Vilken ska jag ta? Den. Så tar jag den. Filma coolt nu. Och så... Ja, tung då. Ja, tappa ingenting nu. Det är fucking rotfrukter. Vi ska göra en rotfrukt-challenge. Det här är en hjärna. Vet du vad? Nej. Det här är... mycket godis-challenges är ju för yngre publik, va? Ja. Rotfrukter är för äldre. Jag har ju en äldre publik. Du är lite äldre också. Det är jag. Ja, jag däremot ska jag äta lite godis i en annan vlogg då. Men ja, du är lite alltså, yngre. Ja, men saken är, du har ju kul. Jag ska äta rotfrukter. Kolla vad fint jag har skurit upp dem mot det här. Jättefint. Gjorde du bra? Ja. Hur ska vi göra det här nu då? Vi ska ha en challenge. Ja. Den som har gissat rätt mest. Jag vet inte ens vad hälften av dem heter, mannen. Vet du vad det här är? Det är rödbeta. Det är blodblöja. Okej, ja. It's true. Vill du att jag ska vill du att jag ska berätta för dig vad de heter? Ja. Ska vill du filma? Ja. Ja, men så här. Du luktar på dem. Så här är det. Ser du någon skillnad på de här två? Förutom att den ena är smalare än den andra. Ja, men vad berätta? Ja, men ser du någon skillnad på dem? Nej. Nej. Det är jätteskillnad på dem. Mm. Vilket är det? Vad är det? Palsternacka. Ja. Rotselleri. Oj, shit. Palsternacka, persiljerot. Persiljerot? Ja. De är ganska starka persiljerot, tror jag. Jag tror att du kommer känna det. Ja, okej, ja. Men jag tror också att du kommer förmodligen ta du kommer nog ta fel på persiljerot och rotselleri. Mm. Ja, skitsaxa. Det här? Mm. Vad är det? Det är en kolrot. Nej, det är rotselleri, bror. Ja. Vet du vad det här är? Det där är palsternacka. Kolrot. Kolrot. Jag höll ju precis i palsternacka. Ja, men jag är ju fucking trött. Ja. Vet du vad det här är? Potatis. Det vet du, för du skjuter som en sån i pubg. Nej. Jo. Vet du vad det här är? Mm. Rödbeta, ja det sa du. Ja. Morot. Morot, ja. Vet du vad det är? Sörspotatis. Vet du vad det här är? Det där är... Jag har ingen aning om. Vad heter det på engelska nu? Har svans? Nej, det, vad heter det? Det heter... inte kronärtskocka, det heter jordärtskocka. Jordärtskocka, ja. Jag har ingen aning, jag har nog aldrig... Har du aldrig ätit jordärtskocka? Jag gör en min, en riktigt min jordärtskockspuré. Ja, gott. Jag har ätit kronärtskocka bara på pizza. Käft. Här är de. Det är dags nu. Ja. Men jag vänder på nivå. Det där är en badrumsmatta. Det där är en julemusse. Julemusse? Ja. Jag får la blunda. Vet du vad som är så sjukt? Det ekar i det här rummet via den kameran. Ja. Men det ekar inte i rummet via hörseln. Jag vet inte vad du snackar om. Det, nej, men när jag pratar här inne nu så ekar det inte längre som du blev förut. Nej. Jo, men i kameran kan du sluta. Klipp till dig. Mm. Du är som ett plommonöga hela du. Ja. Ja. Challengen här nu då. Jag ska gissa rätt på så många som möjligt. Du ska gissa rätt på så många som möjligt. Mm. Hur ser du? Så svårt svaret är. Mm. Ja. Vi har 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ni är rätt. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Du kommer vara mätt efter detta. Ja. Ingen lunch idag. För det första.
Hur många tror du att du kommer gissa rätt på? Tre. Vilka tror du kommer gissa rätt på? Rödbeta, potatis, sötpotatis. Inte morotan. Ja, men det beror på om jag får persiljerotan innan morotan eller. Vill du ha vatten så vi kan... Nej, skit i det. Jo, det kanske du vill ha. Ja. Vill du ha lite vatten? Ja, men, jag har ingen vatten. Nej, skit i det. Bara kör. Okej. Ska jag bara ta en eller vadå? Vet du vad? Jag ger dig. Jag ger dig en. Okej? Ja. Vad tror du att det händer nu så du kissar? Sluta nu. Skärp dig. Mm. Här, handen. Hur är handen? Jag hade velat så. Så jävla hårt. Vad gör? Du får ta bort luan, jag har tagit bort tallriken. Men jag måste se vilken som är... Nej, jag har tagit bort tallriken så här. Jag har tagit bort tallriken. Det var morot. Morot? Mm. Jag är rätt säker på det. Mm. Den tråkigaste delen av moroten också. Det var morot, okej? Okay. Mm. Vill du testa en till? Ja, vi kör. Ja. Kör bara. Vad gör du här? Så. Jag tar bort den. Ta bort handen, du är helt mörk under där. Det var hoten. Illa. Vad far han då? Det var någon sorts annan rot. Ja, det är ju rotfrukten vi testar här så det är helt korrekt. Det här var moroten. Förra var papprot. Fuck. Okej, okay, ja. Ja, jag vet inte. Det blåser mig. Nej, sluta. Ja. Bort med huvudet. Alla. Rotselleri. Inte normalt att äta så här. Rotselleri. Jag tror det. Du får ringa en vän om du vill. Jag har inga vänner. Nej. Har inte magen. Nej, det har du inte. Du, det sitter i huvudet. Det smakar konstigt. Ja, det är mest. Vet du varför du tycker att det smakar konstigt? Varför? För att du oftast inte äter raw food, alltså otillagad. Det finns folk som äter sånt där va? Bara rått. Ja, men det gör jag med. Tar vi nästa. Det är inte bra. Jo, det är bra för kroppen. Ja, yeah, ska vi se den. Det här. Ja, ingen aning om det här. Är du säker? Jonaskaka, får jag gissa på. Mm. Bara riktigt svar. Är det ditt slutgiltiga svar? Ja. Okej. Okay. Mm. Vad fan är det vi äter egentligen? Det här. Nej, inte titta nu. Jag kollar inte. Okej. Okay. Är du redo? Ja. Ja. Ja.
Fanns det något som heter persiljerot? Det fanns något som heter persiljerot. Fanns det pepparrot också? Det fanns det inte. Då hade du legat och spitt här. Då hade du legat och krälat på golvet. Persiljerot säger jag. Gör det. Mm. Var vi kvar inte? Vi har... Var jag inte svårt på? Du har... Det kan jag inte säga. Nej. Det blir ju fusk. Jag bara matar mig med... Ja, då tar vi nästa. Fan, det är så jävla konstig vlogg. Ja. Idiotiskt. Det här blir jätteroligt. Jag tror att publiken kommer uppskatta. Nej, det är idiot. Ja. Oh. Det är lite vuxnare så här. Vad är rödbetan? Mannen, det blir sträv nu. Kan du lugna ner dig? Jag har en badrumsmatta. Ja. Det blir sträv. Ja. Sötpotatis, säger jag. Sötpotatis? Men jag vet inte. Alltså. Vill du ha lite vatten? Ska vi hämta lite vatten? Vill du hämta ett vatten? Vi kör bara. Vi kör. Okay. Fan vad illa. Nej, det gör inte. Det är något konstigt. Ja. Yeah. Jag kommer ihåg att jag hörde dig luta dig. Det var bara så. Ja. Vad sa du? Jag kan säga så här, det finns ingenting här som du kan bli dålig av för att du äter det rått. Men det var vackrast du ätit. Ja. Och i helvete var det där? Det kan jag inte säga. Nej. Vet du vad som är skoj med det här? Vadå? Det är för att du har förmodligen inte ätit något utan att ha rått innan. Nej. Det... Vet du vad jag kan veta för dig också? Nej. Att allt det här smakar exakt likadant. Sluta! Det var en potatis där. Var det en potatis? Det vet jag. Är du säker? Ja. Hur säker? 100%. Okej. Okay. Mm. Har du koll på många rätt i år eller? Jag vet vilka du har rätt på. Ja, bra. Mm. Annars får jag kolla på bloggen. Du får skriva i kommentaren. Jag visar den för dig. Du får skriva i kommentaren hur många rätt jag hade. Ja, just det. Au! Får fläskgrepp av det här. Det gör du inte. Vart tror du vägen? Ah, ta upp det för golvet. Du hör att den fucking ramlar ner. Nej, jag var den här. Ah! Ah! Sluta nu. Du kan inte gömma det där över. Palsternacka. Det blir en distinkt smak av palsternacka. Det var det? Ja. Mm. Många har vi kvar inte? Var det palsternacka? Ja. Ja. Det var några kvar. Har jag en kvar? Nej, du har några kvar. För några? Några kvar. Men det skulle ta 5 minuter och ta en timme. Nej, sluta nu. Ibbe. Rör vi inte alla tider. Upp tallriken. Är du säker? Jag vet, man. Jag är på lack. Jag vet när vi... Hur säker? 100%. Okej. Okay. Vi är klara nu. Hur många rätt är det? Hur många tror du att du hade? 2. Du hade minst 2. Minst 2? Ja. Vad är du rätt på då? Rödbeta. Och palsternacka. Nej. Rödbeta. Och när du sa potatis. Och när du sa morot andra gången. Och jordärtskockan hade du rätt på. Hade du det? Ja. Du hade rätt på... rotselleri. Hade du? Nej, du hade rätt på persiljeroten. 50% då? Och... jag tror du hade rätt på sötpotatisen. Det kommer du se för sötpotatisen. Ja, det är den bleka. Jag kan säga så här. Palsternacka. Rödbeta. Jordärtskocka. Morot. Rotselleri. Sötpotatis. Persiljerot.
kålrotor hade du fel på. Vanlig potatis och rödbeta. Bra. Färdiga. Ja! Vänta, det tar vi innan.